Ja, men det är en fantastisk känsla. Jag känner mig överväldigad och uppfylld. Omsluten av så många fantastiska människor och buren av bön och omtanke från många, många människor. Det är fantastiskt. När du stod där framme och med handpåläggning och blev vigd till biskop, vad tänker man i ett sånt läge? Det var väldigt speciellt. Jag tänkte att jag skulle försöka vara mottagande. Jag höll ut mina händer som en slags mottagande gest. Jag tänkte att nu får jag ta emot Guds kärlek och alla människors kärlek och förböner. Nu har du många år framför dig som biskop. Men den här närmaste tiden, vad ser du särskilt fram emot nu att få göra? Bland det första en biskop behöver jag tänker göra det är att be mycket. Och sen vill jag finnas här för församlingarna, inte minst för kyrkoherdarna. För det är i församlingarna som det händer, det som ska hända i kyrkan. Som valspråk har du valt orden ur Johannes evangeliet, bli kvar i min kärlek. Ja, jag ville välja någonting som var en predikan till mig själv, inte bara en gång utan varje dag. Och för mig är det någonting, fast när jag är 52 år idag, så tränar jag mig fortfarande varje dag på att bli kvar i Kristi kärlek. Att bottna i att jag är älskad. Jag duger. Jag är Guds barn. Och det tror jag också är någonting som vi är många som behöver lära oss, öva oss i. Att tillsammans få ta emot att vi är älskade.